Julen är över och hockeyettan är igång igen äntligen. Allettan norra premiär här inför 800 mot Väsby, och det blir en riktig rysare här i Borlänge ishall när Borlänge vinner med 3-2 efter ett sent avgörande. Marcus Persson, vilken drabbning ni bjuder på där ute, tycker jag. Ja, men jätteskönt att vi kan lyckas knyta ihop till slut, även fast vi slarvar lite i slutet där med de får sin kvittering, men riktigt starkt att vi kan kliva ut och vända på det så pass snabbt och visa att vi har en bra moral i laget, tycker jag. Det var ju en riktigt svängig hockeymatch. Det var lite fram och tillbaka och 1-0 bara egentligen efter två perioder med massvis med skapade chanser. Det var två målvakter som stod på huvud där och sen så, ja, berätta för oss, hur var tankarna inför slutperioden om vi börjar där? Nej, men jag tycker ändå vi skapade, som du säger, chanser där jag tycker vi skulle haft mer och bättre utdelning, så att vi borde kanske haft något mål till efter två, men ja, vad tänkte vi? Ut och liksom gasen i botten och fortsätta köra liksom. Fortsätta på med vårat spel och flytta puckar framåt och åka mycket skridskor. Inleda tredje perioden, du gör 2-0 i powerplay tidigt där de får in en viktig 2-1 puck ett par minuter senare, och sen så med sex man så gör de 2-2, men sen bara 16 sekunder efter deras 2-2 så avgör du matchen med 3-2, en riktigt fin framspelning från Jakob Thor. Starkt av er att kunna direkt efter deras kvittering komma och avgöra på en gång sen. Ja, absolut. Nej, men Thor är ju, jag vet, får han pucken i det läget och slår sin kille, så att jag tänker jag driver stenhårt och hoppas pucken kommer. Det gjorde han, så att det är jättebra förarbete både Elfsberg och Thor, och ja, oerhört viktigt att vi kan ta tre poäng här i starten. Fick ju tillbaka lite folk idag också, fick spela på 4-5 och det var väl bara två man borta här och en premiär här hemma i Alletta nu när det börjar gälla. Skönt att ha folket tillbaka också, förstår jag. Ja, men så är det. Vi behöver allihop och alla är med och bidrar, så att det är jättebra och jätteskönt att alla är friska och hela. Ja, lite känslor på isen idag också. Ett matchstraff bland annat. Ja, heta känslor nästan efter varje avblåsning ett tag där. Och sen så ska ni mötas redan på måndag här igen när ni åker till Väsby för bortamatch. Skönt med direkt att få dem på en gång så här. Ja, men så är det. Det är väl som det ska vara där ute, tycker jag. Det är känslor åt båda håll och fartfyllt och det smäller. Och, ja. Så att, men det är en bra, rolig hockeymatch att spela. Vi kommer få se samma matchbild på måndag när ni spelar borta is. Ja, det tror jag. Det kommer bli krig om varje millimeter. Så att, men vi ska fortsätta på vårt spår här som vi har börjat. Så att, vi ser fram emot måndagen här. Då får vi önska stort lycka till och stort grattis till hemmapremiärsegern här. Tack så mycket.